Det är bråttom. FN:s klimatpanel, IPCC, konstaterar i sin senaste rapport att världen har 7 år kvar att nå Parisavtalets mål i tid. IPCC anser också att elektrifieringen och vindkraftsutbyggnaden är en avgörande del av lösningen. Sveriges elektrifiering går undan. Redan år 2035 kommer elbehovet ha dubblerats jämfört med idag. Industrin och transportsektorn ställer om med hjälp av el och vätgas. Samtidigt växer nya gröna industrigrenar såsom batteritillverkning fram. När vi skapar förutsättningar för den gröna industrialiseringen stärker vi hela landets konkurrenskraft. För att klara detta måste tillgången till el med konkurrenskraftigt pris säkras nu. Det bidrar vindkraften med. Industrin, energibranschen och politiken är överens. Svensk elproduktion behöver byggas ut mer omfattande och snabbare än idag. För marknaden är intresset stort. För om alla projekt som planeras idag får tillstånd i samma utsträckning som tidigare kommer vindkraften kunna möta en mycket stor del av Sveriges dubblerade elbehov år 2035. Effektiva tillståndsprocesser är helt avgörande. Det kan vi göra genom att bland annat leva upp till EU-reglerna om kortare tillståndsprocesser för elproduktion. Vi kan också göra det möjligt att pröva miljötillstånd och ansökan om elnätsanslutning parallellt och att ge berörda myndigheter i uppdrag att bidra till samhällets elektrifiering. Grön elproduktion lägger grunden till det goda företagsklimat som den gröna omställningen skapar lokalt och regionalt.